35a, så här förklara hur du löser ekvationen x upphöjt till 3 dividerat med 5 plus 2 är lika med 7 dividerat med 2x. Det skulle göra att de är 2. Jag skulle grafera dem, g av x är den ena, har jag x upphöjt till 3 dividerat med 5 är därmed 2. Jag skulle göra graf till den och en annan, f av x är lika med 7 suttare med 2x. Och då löser jag var träffar dem. Det skulle jag göra. Hur gör man det med papper och penna som ni måste ha? Eller 4 stycken kanske är det bättre. Man måste ha x och y till båda. Så har vi 0. 1, 2, 3 kanske till exempel. Så till exempel här den första. Så har jag, när det x är 0 så har vi 2. När x är 1 så har vi en femtedel plus 2. 2,8. 2,2. Den andra, den tredje, så fortsätter man. Och gör man exakt samma med f av x då. Men om ni får använda miniräknare som vi gör det nu, så jag ska ta fram vår miniräknare här. Så har vi x där. Så skriver jag den första. Så har jag x upphöjt till 3. Dividerat med 5. Och därmed 2. Och den andra, 7 suttrar med 2x. Sånt skulle jag sedan dra. Och så ser jag att jag ser att de träffar någonstans. Så, där träffas de. Och då skulle jag säga att vi har gissel, intersection, F5 igen. Så jag skulle skriva där. Och det står, lös ekvationen. Ja, grafisk. Eller, jag vet inte, är det grafisk eller... Jag hoppas att det är grafisk, men om man löser den algebraiskt då. Ja, jag kan inte hitta något algebraiskt sätt att lösa just nu den här. Men grafisk sätt som jag antar det den som de vill. Lösa ekvationen, så jag skulle välja 1,86 här som x. Så jag skulle ha x är lika med 1,86. Och i är, när och i är 3,28. Jag antar att de vill ha bara grafisk, men om det inte så kommentera här i fältet. Så jag försöker att lösa algebraisk. Men jag ser inte det. Det blir här x upphöjt till 3 plus 2 är 10x upphöjt med 25. Så undrar jag om jag kan göra något annat därifrån också. Ja, men vi får se. Annars, om det inte är grafiskt. Men jag antar att det är grafiskt om efterfrågar där.